Välkommen till kursen del 2 utav mekatronik. I del 1 som vi hade så fick ni alltså lära er att göra en styrkrets för att kunna styra en ventil, alltså en bistabil ventil, fram och bak, va? Så att vi kunde köra den här kolven fram och tillbaka. I del 2 som vi nu ska gå igenom istället, så ska vi modifiera den här ritningen som vi har gjort innan. Och vi kommer alltså sätta dit 2 stycken givare. Och det är på grund av att vi ska automatisera den här funktionen istället. Så det som skiljer ifrån förra ritningen, det är alltså att vi kommer ha en stoppknapp och en on-knapp. Alltså en off-knapp och en on-knapp. Och vi kommer alltså ha 2 stycken givare. Och till våran hjälp så måste vi alltså ha ett extra relä också. Ja, då kan vi alltså sätta igång här nu. Och det gör vi genom att vi som brukligt där förstorar den här bilden som vi har framför oss först. Våran yta, arbetsyta, genom att trycka på förstoringsglaset på plus. När vi har gjort det så behöver vi alltså till våran styrkrets som vi ska rita ström. Så därför går vi upp till power feeding. Så tar vi alltså en fas som vi ritar ut här. Och den kan vi sätta här. När vi har gjort det så behöver vi också en ledning. Så vi drar ut en ledning. Inte så långt, det räcker med en kort bit eftersom vi ska ha en termomagnetisk brytare också. Och den hittar vi alltså där. Så vi sätter ut den här termomagnetiska brytaren som vi använde i första filmen också. Så det är ingenting som är ovanligt som vi har stött på förut. Nu behöver vi också, vi byter postbeteckningen så att vi får alltså Q1 istället här på vår termomagnetisk brytare. Så att vi skriver den etta där. Nu är det också väldigt viktigt att vi ska få ut, förutom den här ledningen också, att vi får ut en normally close-brytare. För kommer ni ihåg att vi gick ju igenom lite i introduktionen här att vi skulle alltså ha en off-knappen. Och den här kommer alltså att symbolisera off-knappen, den här brytaren. Vi går in på den på en gång och så ändrar vi också postbeteckningen med löpnumret, alltså att det blir S1. Och så glöm inte att trycka på OK. Och så behöver vi också dra ut en ledning till. Och den här gången när vi drar ut ledningen så är det bra att vi drar den lite längre. Så att vi får plats med att kunna sätta en normally open knapp. Och den här normally open knappen som vi har nu, det är ju den som är alltså våran on-knapp. Och samma sak där också, vi sätter dit då nummer 2. Så att postbeteckningen blir alltså S2 i det här fallet. När vi har gjort det här så skulle vi kunna sätta ut hållkretsen också som kommer att gå parallellt med våran on-knapp. Och den placerar vi alltså i linje med våran brytare, on-brytare. Och så kopplar vi in kabel till den så att den får kontakt. Och så sätter vi in rätt postbeteckning, alltså det blir ett K där, va? K1, eftersom det är det relät som vi kommer sätta ut sen, som den är adresserad till. Nu ska vi alltså sätta ut symbolen här nu för våra spolar som vi har. Eller solenoider som vi har på våra ventiler. Som sitter på varsin sida. Som ni kommer ihåg från första filmen. Och då gör vi alltså så att vi sätter ut de här parallellt. Eftersom det var ju 2 stycken spolar.
Och så drar vi en också till en ledning till den andra också. När vi har gjort det så har vi alltså våran relä som vi ska sätta ut, som ska alltså dra våran hållkrets. Och det gör vi på grund av att vi vill ju starta det här systemet. Och när vi väl har startat det här systemet så ska den gå utav automatiskt av sig själv, alltså den här ventilen fram och tillbaka, och styra den här kolven så att den åker fram och tillbaka. Och då får vi inte glömma också att adressera det här relät som ni har, så att den har samma postbeteckning och löpnummer som hållkretsen som sitter lite högre upp. Och så drar vi alltså en ledning till den också. När vi har dragit en ledning till den, så finns det ju alltså någonting som saknas här, och det är alltså återledaren. Och det får vi inte glömma. Så vi kopplar in alltså återledaren, eller kabeln till återledaren. För vi har inte satt ut återledaren än, va. Och då väljer vi alltså blå färg på återledaren, alltså på neutralkabeln. Och så går vi in och så tar vi punkten neutral som vi kopplar in här. Så att våran blå kabel blir alltså neutral. Nu får vi inte glömma att sätta ut alla kopplingspunkter också som vi inte har satt ut innan. Då kan vi börja med att vi sätter ut våran dubbelverkande ventil här. Och det är precis samma ventil som vi använde oss av förra filmen i del 1 med en kolv här. Och nu när vi har satt ut den, så ska vi också adressera in de här solenoiderna så att de får samma nummer som våran dubbelverkande ventil. Och det gör vi genom att vi tittar på vad den heter. Och där har vi alltså beteckningen. Och den beteckningen skriver vi alltså då över på en utav de här, så att adresseringen blir rätt. Så att styrkretsen kommer att manövrera den här också, enligt programmet här. Och så gör vi likadant med den andra solenoiden också, eftersom de var ju två stycken, att vi adresserar in den också så att den blir rätt. Ja, då har vi alltså nu adresserat de här två solenoiderna så att det är klart. Det finns en sak som vi har glömt här hittills. Kommer ni ihåg när vi började den här filmen? Då sa vi ju att det här skulle vara en automationsprocess. I det här fallet som vi ser här nu, så kommer det inte vara det. Utan det som saknas, det är alltså sensorerna. Och då gör vi så att vi sätter de här givarna, om vi kallar dem för det istället. Givarna sätter vi, eller placerar här i den här kretsen, precis ovanför de här solenoiderna. I den här styrkretsen. Och så väljer vi alltså en magnetisk detektor som känner av. Den här detektorn i verkligheten, den sitter faktiskt på kolven. Och i den här bilden som vi ser här på kolven, så ser vi alltså de här två givarna som sitter på kolvens överkant. Och det är de två givarna som sitter på överkanten som vi nu måste alltså adressera in. På de givarna som vi har. Så vi gör så att vi dubbelklickar på våran ventil som vi har. Den här bilden.
Och så går vi och tittar vad den är märkt med. Och så skriver vi samma adress på den ena givaren och adresserar den exakt likadant. Och så gör vi likadant med den andra givaren också. Vi går först och tittar på ventilen vad givaren heter. Och så skriver vi samma sak när vi har dubbelklickat på givaren. Nu har vi alltså en process, eller ska vi säga en styrkrets, som är helt klar. Nu skulle vi alltså kunna köra den här och kontrollera ifall den här nu ventilen med kolven, att den fungerar, att den går hela tiden. Det första vi gör här är att vi ställer ner hastigheten genom att vi ändrar till 10. Så att vi ser, så att det går lättare att se med ögat. Och så bekräftar vi det genom att trycka på OK. Och så gör vi så att vi sätter på simuleringen. När vi har satt på simuleringen här, då ser ni alltså att den ena givaren indikerar att han känner av att kolven är i sitt ändläge. Ser ni att den ena givaren i styrkretsen och givaren som sitter på kolven är alltså röd. Vi sätter igång den här processen nu genom att titta ifall den fungerar. Vi trycker nu på on-knappen. Och då ser vi alltså att hela den här processen går utav sig själv fram och tillbaka. Så fort givaren känner igen det på ena sidan så får han honom åka tillbaka. Och så kan vi stänga av allting med S1, alltså våran stopp-knapp eller off-knapp. Och on-knappen fungerar också. Så fort vi sätter på den så drar alltså hållkretsen också. Här har vi alltså fått ett system nu som fungerar utav sig själv. Alltså en automatiserad process. I den här filmen har vi alltså lärt oss nu att kunna göra den här instabila ventilen. Så att den kan gå ut av sig själv. Jag vill tacka för mig nu i den här filmen. Och jag hoppas att ni gör läxan. Och att det går bra för er att göra den här kretsen och automatisera den. Lycka till nu.